emot av dem som inte är här, men jag menar just ni som jag ser framför mig, vad vackra ni är. Ja, jag ser att vissa är mer, vad ska man säga, snabbtänkta och intelligenta än andra. Jag har förstått att de små godisarna som de placerade på era säten, de är så kallade slängkyssar från oss till nedgången som får ner till oss. Ni kan slänga fram dem när ni tycker extra mycket om något av det som gör det extra illa liksom, och vill uppmuntra oss att göra något annat. Jag har en fråga här innan vi börjar. Vänta en stund, Renée. En fråga, ja. Lysmusikmanska Bläcke. Nej, du har kommit till fel nation. Okej. Okay. All right, bra. Då kör vi Lysmusikmanska Bläcke, ett världsberömda introduktionstema, låt, huvudmelodi. Klart till trapp! Nu!